jag drömmer om Jesus, jag drömmer om himlen, jag drömmer om vägsträckan till himlen och vägen dit, där himlen är en verklighet. Det är saga lyft, det är sagoprogram, det är en verklighet. Vi kan sjunga den med glöden i ögat och hjärtat fram, eller hur? Det kan jag säga amen till. Amen. Kitos karamano. Halleluja. Ära var det Gud och amen. Nu ser jag himmel sjunga. Nu ser jag himmel. Himmel här i styr. Himmel snart som brist. Vi ska ut i vägen till himlen, eller hur? Vi har inte bestämt Stockholm, eller Göteborg, eller Gimstock, utan vi har bestämt biljetten, halleluja, till himlen. Amen. Det gäller himlen. Och på vägen dit så behöver vi inte stiga av. För biljetten gäller ända in, halleluja. Och då ska vi sjunga. Och vi ska sjunga till och med en helt ny sång. Så vi kommer inte att gnola på de här sångerna längre. Vi kommer att sjunga om lammet, halleluja. Kitor och Masia. Om lammet och Moses sång. Då ska Moses ta mig till vår mötesledare. Och sångledare. Då är han sångfattare i himlen. Amen. Och sen tillåter han de övriga att stämma in i den stora lovsångskören som kommer verkställas i himlen. Halleluja. Och låt bestå den av baptist och pingsten och frälsningsarmén och liket av varje konstiga typer. Halleluja. Amen. Det är så. Då blir himlen en gemensam punkt och en gemensam plats där vi firar stora brödrasfesten. Då ska båda vara med i en stor fest. Amen. Jag gillar festen. Ja. Jag måste säga det en gång till. Jag träffade journalisterna på SVT 2 för en tid sedan. De kom hem till mig och de var ganska frispråkliga av sig. Då säger den ena att det är så roligt att komma till dig till vårdet och hälsa på oss. Ja, nu är det på ett tag. Då var det de journalisterna som hade följt mig i 3 år med filminspelningar. Och då säger de, det är så underbart. Vi känner inte igen oss själva. Vi har blivit annorlunda människor på något sätt. Det är någonting som har hänt på färden. Någonting som har... Ja. Och så är det så underbart. Du har himlen som mål. De flesta vi talar med, de har Stockholm som mål. Ja. Ja, om det är så mycket i Stockholm att hämta. Det är jag som pratar. Så. Ja. Och då var de med på min 60-årsdag, tror jag det var. Ja, det var det. För det är så många fester. Ja. Då var de med på det 60-årsdagen. Då hade de med sig, de var ju vana vid att ha med sig lite, som det kallar för förvrångstrupen. Ja. Då förstod ni vad jag menar. Ja. För de sätter det i språngstrupen det hela. Då hade de med sig en liter. Jag tittade inte så noga. Då, utan jag ställde in den i kylskåpet. Och var gång jag öppnar kylskåpet så möter jag den där flaskan. Den står där. Den har stått där nu i 5 år. Tänk vad du vill. I 5 år har stått i flaskan. Där stod den nu också.
Jag sa till, jag skojar med Lisbeth och Folke, för de orkar inte med idag, de orkar inte. De är ju gamla, är de. Och det håller ju inte för det, att man blir gammal, eller hur? Ja. Så jag sa då att vi ska ta ett sig lite längre ut sen. Ja. Skoja med Lisbeth och Folke, sa, snart gör vi en himla färd. Ja. Du sa, så i natten jag drömde, och så såg jag himlen för min inre syn. Och hela den tanken. Och himlen spelade upp någonting så sällsamt för mig. Gjorde det. Så jag kunde inte annat, och jag hörde mig själv i drömmen. Hörde mig själv. Så det var den vägsträcka jag såg, som var ungefär 400-500 meter lång. Och så sa jag, vad är det för sträcka det där? Jag sa, det är en som du ska passera. Jaha. När då? För du ska ju till himlen, berätta för mig. Och det visste jag ju innan också. Ja, att jag skulle dit. Ja, då tog Gud undan skynket lite. Och så sa Gud ungefär, jaha. Vi väntar på dig. De väntar. Du har dina släktingar där. Du har din mamma. Ni vet väl om att jag hade en vacker mamma. Ja. Vet ni det? Nej. Jag ska få ner. Det finns de som har fått ett foto på dem. Jag, i alla fall, de är vackra. Bruna ögon. Svart lockigt hår. Ja då. Här i pondus. Visserligen var sjuk i 10 år, låg i säng till sängs. Och så pappa med sin breda bröst. Och sin klingande halleluja upp. När han kom till mötena så löste han upp mötena på en enda gång. Så när de andra suckade lite och sa, kom kära Jesus. Så sa han, tack Jesus att du är här. Det var en annan ton. Amen. En annan, lite annan ton. Och då gick mina tankar till. En som hette Esau var det så i gamla testamentet. Vad heter den andra? Kefa Fassafa. Ja, han var i alla fall anställd i Moses sammanhang. Så skulle han gå ta in lantomriket. Och det är intressant det med den bilden. Det är att de är trängda till max. Fienden i ryggen på dem. Vattnet framför dem. Så står de där. Då skicka Mose, två par stycken, gå och titta hur det är. Ni är spejare. Ja, då gick spejarna över och tittade. Men de kom tillbaka med ett helt annat budskap än vad Mose hade tänkt. För då sa de, landet kan vi, det är visserligen rikt och stort som vi ska ta. Men med det stora jättar som står där och är vägen. Och detta, så det går inte. Ja, då bytte Mose sällskapet. Och så tog han ut Josua. Och den andra ger fjärna. Och så gå och titta en gång till. Den andra. Då, när de kom tillbaka. De hade en annan trott. Så sa de så här. Landet, det är vårt. Sverige, det är vårt. Eller hur? Amen. Det är det vi ska ta. Amen. Det är Sverige vi ska ta, det sa du. Ja. Så sa han, och den andra sa, nu går ju vi så att ni går för över. Det märkliga är att när de kom över på andra sidan, då var redan Josua och den andra på andra sidan. Och hälsade de välkomna som landet som de hade intagit. Då var det två så ynglingar, 17-18 år gamla. Som stod där och hälsade de välkomna till det nya landet. Prisskyld. Hör ungdomar, ni har framtiden för er. Tror ni på det så säger amen. Och ni gamlingar som vi säger uttrycka sig. Ni är lika unga själ som de är. Det är inga problem. Utan... ni kommer att mötas på den andra sidan när vi ska inta landet.
och vi kommer att göra gemensam sak så som aldrig förr. Inga problem med väckelsefrågans gemenskapsfråga. Bara vi håller oss vid Jesus och väntar signalen ovanifrån så blir det bra med alltsammans. Och då kände jag deras, mindre när jag såg himlen, att jag får vara med. Jag är redan där. Jag är redan där. Så jag är redan där. För jag är redan inne i himlen. Mm. Jag är redan där. Så jag vet precis som det kommer att bli. Och då var det precis som säger Jesus. Det ligger mycket framför nu. Ja. Så är det. Jag måste berätta det också. Jag skäller lite tid för de här. Det får jag gärna göra, säger de. Molle, det är mitt tält. Du får säga vad du vill. Ja, det är bra det. Det är bra med tältfrågan. Jag gillar tältarbetare. Amen. Jo, i alla fall så. Det vi var nu sist. Nästa följande var det. Då kommer det 4 ungdomar till mig. Och vi börjar prata. Så säger de, Molle, vad tänkte du på när du var ung och vad du skulle bli? Så jag tänkte nog inte så väldigt noga. Men jag hade klart för mig att jag skulle bli evangelist. Då var jag 9 år. Då satt jag på mammas knä och tittade in i hennes bruna ögon. Och så sa hon, Molle, han har guld i strupen. Amen. Och jag har guld i hjärtat också. Pris för Gud. Det fick jag nog att skriva mig. Titta oss bara. Molle Lindberg. Amen. Eller hur? Då man blir tacksam för de som går före och som banar vägen.